alltså det står ju jättemycket folk och väntar på att någonting ska hända. Ja, de kommer ju gå men, härifrån om vi säger att det inte blir någon spelning. Nej, men säg att våran spelning blir som det vet 18:30. God morgon och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Succévloggen. Rullandes just nu, live. Succévloggen. Det är lite nyvaket här som ni ser. Men jag har sovit väldigt gott. Och jag befinner mig just nu här i Göteborg. Vi är här för att ikväll ska vi spela på Liseberg. Och det ska bli skitkul. Men först innan det är dags för Liseberg så ska jag och Johan faktiskt ta en liten avstickare här på dagen. Det här är då på kvällen då vi ska köra. Men på dagen ska jag och Johan, vi är två väldiga golfälskare för de som inte visste det. Så vi brukar göra med oss klubborna i bilen. Så varje chans vi får sticker vi iväg och svingar lite. Och det är precis det vi ska göra nu. Och vi ska faktiskt möta upp en gammal vloggprofil som varit med här tidigare. När vi var i LA och hälsade på. Det är då Christian Folin. Det är en otroligt skicklig hockeyspelare. Så nu ska jag ta mig upp, ta en liten dusch, göra mig i ordning lite. Och så ska jag möta Johan nere i lobbyn. Så vi börjar med att vi tar det därifrån. Får vi se vad den här dagen mynnar ut i, helt enkelt. Men som alltid, väldigt kul att ha det på plats. Oj, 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 oj. Sådär, nu står vi vid bilen här. Ska köra ut mot, visst är det Kungsbacka? Kungsbacka, ja. Kungsbacka GK. Så länge vi har hållit på med den här vloggen så har jag faktiskt sett fram emot att få ta med den här vloggkameran ut. När jag och Johan lirar golf. Och idag, nu är dagen här. Nu händer det. Hur känns det? Spänning. Hur känns det? Ja, men vi kör väl en liten Köpenhamnare då. Vägt banan. Ni kan säga en sak. Ni kanske undrar varför jag har den här kepsen på mig idag. Förutom att jag har den i varje vlogg. Mm. Ska spela med Christian Folin. Han är en hockeyspelare då i LA Kings. Som, det var faktiskt han som skaffade kepsen. På de här tröjorna också. De andra grabbarna var med också. Ja, det tyckte han var viktigt och att vi skulle. Han är ju lagspelare trots allt. Christian Folin. Mm. Vi ses på banan. Mm. Tre bollen på plats. Folin. Mäktigt. Det är andra gästningen i vloggen. Ja, känner man att det kan bli roligt detta. Med i matchen. Vi har pratat om detta jättelänge nu. Ja. Det ska bli asnice. Tor, ta in en driver eller? Ja, jag får se. Hörru, visa en liten drive. Varianten. Driven är då längsta klubban. Bra, är du med eller? Ja, jag är med. Får du in den här? Jag får med. Oh! Det var på. Nu. Bil 2. Bil 2 alltså. Här står det. Det är en liten det var bil 2, en liten golfbil som som vi kör med då. Man brukar egentligen inte ha golfbil, men det är lite extra kul idag med Folin och kamera och grejer. Jävlar, vad länge sedan jag körde golfbil. Nice. Ja, det. Får in mig då. Ja, det ser bra ut. Ja, det är något lite speciellt med golfbil måste jag säga. Det är känns så mycket bronsigare. Ja. Kör försiktigt. Han spelar LA Kings han. Han där filmar. Får in honom. Kan passa på att säga det nu. Tävlingsformen vi kör här på golfbanan är alltså Köpenhamnare. Och om man inte fattar. Vi ska ju ner till Köpenhamn snart. Vi ska faktiskt till Köpenhamn snart. Men Köpenhamnare, jag kommer inte gå in på liksom golfregler här. För om man inte kan det, då får ni kolla upp det själva. Men Köpenhamn går till så att du liksom har 6 poäng per hål. Den som vinner hålet plockar 4, 2an, 2, 3an, 0. Eller om man delar då 3, 3, 0. Eller då 3, 1, 1 kan det bli. 4, 1, 1. 4, 1, 1. Exakt. Struligt för folk som inte kan något så här. Fick vi med det att han spelar i Los Angeles Kings? Ja, det är ju då en LA Kings-spelare. Back. Folin. Christian Folin. 98 kilo. Bra tryck i buggarna. Så där, nu är vi här kommit till hål nummer 6. Det är lite hackande start för mig. Jag har haft lite tuffa hål. Jag har svårt att träffa bollen. Grabbarna här leder. Fick du med min hole in one, Tor? Nej, den fick jag inte med. Ställningen just nu är 7-5-0. Jag försöker ljuga att man har gjort hole in one för kameran. Västkusten är fint. Ja, det är det. Har du rätt? Jag bokar bra väder idag också. Ja. Hur långt var det här? 370? Ja, det blir driver. Ja, det är bra. Det blir driver här också. Ja. Lycklig över att slå driver. Ja. Jävla skrammel. Rasig den här driver.
Inte hörs nästan. Som tittare, kan jag få en spons på en drive? Okej, ja! Det är helt fel. Den är lugn. Är det öppet där? Jag tror den där, tror den där såg bra ut faktiskt. Jävla tryck. Ja, det var bra. Fel riktning. Jag kan säga det är ingen driver för mig faktiskt. Jag är bara med en sån här rescue-klubba. Så att, det blir lite kortare distanser på utslagen för mig. Mm. Snacka inte så mycket, slå istället. Fan vad kul med. Jävla tömt på banan alltså. Ja, men den var ju bra i Tor. Ja, mäktigt. Christian Fallen. Som de säger på sändningarna. Nej, det blir bra. Christian. Det är min slagsmål då i Folino. Ja! Där ja. Fan, om ni dröjer den här. Den där är bra du. Det är bra, men långt fram. Jo. Nej, jag tror den är studsad på bra den där. Slå inte 200 meter nu. Han drar ju en bärs. Christian Folin drack alltså alkoholfri öl. Ja, absolut. Det är viktigt. Absolut. Det är ju väldigt känt också i hockeykulturen att klart, de dricker ju inte. Liksom. Nej. De tränar ju. Idrottsmän. Först och främst idrottsmän. Ja. Vilket jävla väder, det är ju mäktigt. Allt gott. Mål. Ska fåglarna vara tysta, jag ska stå. Du, den där är fan. Det här är Göteborg. Kungsbacka. Fantastiskt. Turné. Turnén är igång. Sådär, nu är en liten halvtidsvila här. Vi har gått 9 hål. Har vi en liten kiosk. Här brukar man stanna efter halva rundan och ta något litet mellis. Och det är precis vad som kommer hända här tror jag. Det här är därför man spelar. Här på i house. Ja. Visst. Jag vill lika gärna dra till en kiosk någonstans. Ja. Eller köpa med sig innan. Ja, nej, men just att så här, om man lever för halfway house. En jävla konstig anledning till att spela golf. Ja. Skulle man lika gärna kunna dra till en 7-11. Ja. Bara gå på. Börja i ballongen. Exakt. Mm. Lät jävligt. Lät fin. Ajajajajaj. Det är klar. Sarg ut. Ja. Den där ser bra ut. Är den där? Ja, han gör det bra! Den är inte så kort. Snyggt, Tor. Den är inte så kort. Filma du, det är din vlogg. Vilken press man fick här nu. Ja, stäng av kameran. Den är av. Folin på 13. Ja! Lite långt till vänster. Det är ett fint köttslag. Va? Ja, är lite vänster om bra kroppen. Längd. Det är ändå är bra. Tre fina slag. Tre fina slag. Har vi sagt att han spelar i Los Angeles Kings? Exakt, det är då hockeylaget. Fick du med det förut då? Har du sagt? Jag har sagt. Oj. Det var det. Den där är rätt nice tror jag. Lite högre men den är fin. Ja, den är bra. Den är bra. Fick du med deras kommentar, Tor? Ja, jag fick med. Jag fick med. Ja, det var skönt. Det var inte roligt att vara långt. Nu ska vi rulla in på tin till hål nummer 15 och jag kan säga så här i tävlingen Köpenhamnan då, så jag är utslagen. Jag har ingenting att säga till om. Johan ligger i ledning. Verkar som att Johan kommer ta hem det här faktiskt. Så bra. Det
Tjena. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Hur är det med? Jo då, det är suveränt. Nice. Nice. Vad går det med? Ja, det blir driver nu. Du får vinka lite in i vår vlogg här. Golfvloggen. Okej, nu ligger det till så här. Att det är en av de svåraste grejerna i golf, det är att göra eagle. Och nu måste jag viska lite för att de slår ut det. Men Johan har en eagle-putt som är ganska så makeable. Du ser, han ska bara i med den här. Och han kan sätta den här. Det går att sätta den här putten. Så att fångar vi en eagle på film här, då blir vi miljonärer. Nej, men det hade varit jättekult. Ja. Nej! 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 Du får den i alla fall. Nej, jag vill inte i den, för det är birdien. Jag trodde den var i alltså. Jag var... Nej! Fyra! Molin. Sådär. Tack för en trevlig runda. Tack för en trevlig runda, grabbar. Det var meddelade där, Köpenhamn. Vi kan passa på att säga det att Johan vann idag. Jag spelade bra idag. Johan spelade typ på handicap. Han gick på handicap och det är väldigt imponerande, för det var första rundan för säsongen. Och då brukar man ju spela väldigt dåligt, som jag gjorde till exempel. Jag brukar ligga mycket bättre. Men nej, himla kul. Himla kul. Sådär, nu är vi alltså tillbaka på hotellet här. Härlig dag ute på golfbanan. Vinnaren. Johan vann. Det är bara gratulera. Nu blir det, vi tar och slänger i oss lite käk. Och så kanske det blir någon liten powernap kanske. För att ladda om. Och sen hämta lite energi. Exakt. Och sen är det för fan showtime. Nu ska vi upp på den här jävla scenen. Riva av den här showen. Vi ses. Nu. Fy fan alltså, nu skulle jag precis in, lägga mig på bädden, vila upp mig lite. Gissa vad man får reda på då. Nu skriver jag över soundcheck. Soundcheck är, för de som inte vet det, det är absolut tristaste som finns i hela världen. Sådär, nu sitter jag här nere. Jag tänkte att jag skulle få sträcka ut och reflektera lite över golfrundan i min säng. Istället så... man får ta in en liten kopp kaffe här för att vakna till och så kommer grabbarna in här snart. Det här måste ju kännas lika trist för dig. Jag säger det faktiskt den här gången. Den här gången håller jag med dig. Soundcheck. Fy fan alltså. Krippa, välkommen in i vloggen. Får du in den? Snygg. Du har ju för fan en legend på tröjan. Det där är en snygg tröja. Står ju till och med. Det där är faktiskt passande för Liseberg. Bob Marley har ju stått på den här scenen. Rösta upp då. Välkommen in i vloggen, DJ Hunk. Hunk är laddad inför Liseberg, tror jag, eller? Det är ingen liten yta som ska täckas här, alltså. Det är jävligt stort. Den är vi på skylten, Tor. Just det, där är vi. Tjena. Tor. Erik, tjena. Ja. Erik. Det här blir gött. Ja. Jag kommer köra vit. Vit. Ja, jag kör svart. Ja. Tor. Jag kör röd då. Tor. Grattis, Tor, hur känns det? Det känns bra. Mikrofon. Det här kommer ni ångra, grabbar. Är vi här nu, soundcheck, Liseberg. Fortfarande lite folk här faktiskt som sitter och väntar. Men det är klart vi ska köra lite ändå. Så de får valuta för att de har kämpat sig hit så tidigt och tagit bästa platserna. De sitter lite där borta och sånt där. Så det är klart vi ska rulla lite. Stäng av, komma mitt ljud. Testa. Ja, jag vet. Smärtsamt medveten om det. Men ibland går det snett och ibland blir det fel. Folk börjar plocka och rätt på spel. Vart ska vi äta och vem kollar kakan? Det borde lika skit. Kort en sekund. Fanns en önskan. Men när jag står här i din dörr. Så där, det var soundcheck klart för den här gången. Jag måste säga att det känns bra inför ikväll. Jag känner mig helt bekväm. Hur känner ni, killar? Ja, inte så bekväm. Inte bekväm för du ska ha mick, Tor. Nej, just det. Det känns jävligt bra. Ja, bra. Då
Då klipper vi nog här. Så där, tillbaks på rummet här nu. Nu ska jag äntligen få lägga mig ner och koppla av lite. Och sen om typ en timme ungefär så ska vi dra bort till Liseberg och riva av showen. Så nu börjar det bli allvar här. Nu är det ingen lekling. Vi ses snart. Tja. Tjena boys. Tror du att det var Nice. Nu ska vi gå hela vägen dit och sen gå upp på den där jävla scenen. Riva av den här showen. Johan är jättenervös. Johan har spytt 3 gånger och väldigt mycket diarré. Ja. Jag beklagar dig Johan, men det löser sig. Oj. Yeah. Det är snygga. Fattar ännu vad den andra. När det kommer. Nu går vi alltså in bakvägen in här. Special nu avslöjar vi för alla. Så nu kommer man att smita in på Liseberg. Härifrån. Tror du inte? Nej, då så. Viktigt, nu står vi här med artisten som spelar alldeles strax. Tjena på er. Får du vinka in här i vår... Is this Youtube? Det är Youtube. Är det online nu? Ja, det är sända live. Hello everyone! Livestream. Hello! Får du in dem då? Det är sådana jävla kaniner. Oj, det är kaniner och allting. Men kolla vad det står där. Kaninrum. Nu har vi min bror här, merchansvarig. Ja. På plats. Gå in och filma kaninerna lite nu. Nu ska vi kränga barnens pengar. Vi ska sälja slut på de här. Så här är det nu. Nu sitter vi här i logen och... jag kom på att jag är fan inte säker. Jag ska ju sjunga min singel. Hon vill inte ha mig på scen idag. Och jag är fan inte säker på att jag kan den. Alltså. Det var så länge sedan. Som... Du satt ju hela förut en gång. Ja. Men det, jag går inte runt och sjunger på en så ofta. Liksom, så... Tor, jag vet att du gör det. Nej, faktiskt inte. Nej, men alltså jag kan ju inte våra låtar. Alltså, du vet, eller typ, jag kan några ord typ. Men det här är ju min låt, liksom. Så den här sjunger jag när jag är ensam hemma väldigt ofta, liksom. Hon ville inte ha mig. Nu står jag ensam och låter liv. Jo, men jag kan den fan. Ja, kalla vindar blåsa på mig. Och då jävlar. Jag ska inte skryta här. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Jag ska inte skryta här för kameran, men i den här tonartsöjningen då, när det kommer ett litet. Ja, men det undrar jag. För att... Ska jag lägga den? Nej. Men den är med på track. Ja. Men jag kan ju meddela att just den är faktiskt min röst. Men du, jag säger så här. Ja, det är Johan som tar. Jag har varit inne där och hjälpt till lite på några. Men Johan, har vi skrivit till pyrokillen att det ska spruta som fan? Ja, jag har gjort det. Jag tror inte det är svårt att säga så här. Si. Här ska det spruta. Jag har sagt så här varje låt. När ni ser och hör här. Jag fattar att ni kanske tänker så här. Ja, men ni gör ju sånt här ofta. Fel. Aldrig någonsin i mitt liv på scen har den här låten framförts. Och jag kan inte sjunga heller. Så att ni tänker det här är alltså vad det är vi går igenom här just nu. Och att jag tränade nu, det är för att komma ihåg texten. Och det är flera tusen människor där. Ska jag meddela också? Det är tiotusentals människor här. Här sitter vi i logen. Och Tor står. Tiotusentals människor där ute. Men Tor och jag ska sjunga för första gången. Framföra Hon vill inte ha mig idag. Ja, det ska jag. Tusentals personer. Det stämmer. Han har aldrig gjort det förr. Det här är första gången. Välkomna till Liseberg. Nu står vi här precis bredvid scenen. Det har blivit lite strul för de här lampriggarna har fastnat. Så att det blir lite uppskjutet nu. Man ska få bort dem där. Få upp lamporna. Nu är det strul här. Nu är det strul. Hela ljusriggen alltså. Ljusriggen. De tog ner den för att ta kollan lampan. Och så får de inte upp den igen. De får inte upp den. Så det ser ut nu som att det är en väldigt stor scen, fast lågt i tak för alla lampor har liksom öppnat. Det ser inte så snyggt ut. Vem är det som har gjort det här, saboterat här? Vigor Sörman. Det är Vigor som har den. Alltså det står ju jättemycket folk och väntar på att någonting ska hända. Ja, de kommer ju gå härifrån om vi säger att det inte blir någon spelning. Nej, men säg att våran spelning blir som det blir 18.30. Alltså vi har ju sagt till alla våra vänner och sånt. De kommer ju för vår tid 18.30, så vi måste ändå vänta på dem. Nu kan de bli söpa oss. Va? Vad är det som händer här? Vi kan ju inte stå på tidigare för att någon ställer in. Det är gott.
Okej, nu är jag tillbaka så här backstage och det är stor dramatik här. Det är nämligen så att den här ljusriggen jag visade förut har de inte helt lyckats lösa. Och Joakim Lundell, DJ Joakim Lundell, har ställt in sin spelning innan oss precis. Så nu vill de att vi ska köra redan nu. Fast vi har redan en utsatt tid som är 18.30. Så det här blir långt, lite för långt innan. Så det är stor dramatik här backstage på Liseberg. Det är ett riktigt äventyr kan man säga. Vi får se hur det här slutar. Nu ligger det till så här precis att vi kommer fortfarande att göra vår spelning här klockan 18.30. Men de har gått ut och sagt att det är inställt. Vilket jävla ståhej alltså. Otroligt ståhej. Men på grund av att de har sagt inställt i micken flera gånger så har ju flera trott att allt är inställt. Så det är flera som har dragit. Så publikbilderna här i vloggen kommer säkert inte bli lika bra. Det är ju lite trist så här på Liseberg. Men vi kommer i alla fall gå ut och hålla vår bästa min. Och ge vår bästa show ändå. Vi ska bjuda på en skitbra show. Axel eller någon som är där. Kolla, Carl Deman. Spänn av. Nu är du med igen. Nej, inte ta med. Jag har rullat på mina gäster här i logen. Stäng av den där jävla kameran. Evin är här, Evin är här. Det som händer nu är att dramatiken börjar lägga sig. Vi kommer köra utsatt tid. Har du fått in? Samma bräse. Ja, visst. Kolla. Är det drama här eller? Det har varit lite drama inför spelningen här. Men nu kommer den bli av utsatt tid. Jag tycker det känns väldigt bra ändå, trots omständigheterna. Nu är det livat i logen. Helvetes jävlar. Visa ditt ställ. Niklas, nu kan du berätta. Vem är du? Jag är Russell Westbrook. Russell Westbrook. Det är likt faktiskt. Skitsnyggt. Absolut. Vi ska sjunga. Nu är det dags att röra sig upp mot scenen. Och det är, jag kan säga så här. Kille. Jag kan säga så här. Det har blivit lite strul här som jag sa innan. Så det är typ ingen kvar. Så det blir lite pin det här grejen. Det är inte helt öken. Men det är ungefär hälften av vad det hade varit. Men nu rör vi oss upp mot scenen här. Och så är det dags för gig. Vi ses på scen. Jävla smart. Strategiskt. Strategiskt. Hej! Ville inte ha mig. Precis av scenen här, jag tyckte det var väldigt kul spelning trots lite publik. Trots debaclet. Vi hade skitroligt och alla här bakom verkade ha kul, eller hur? Ja, det var nice. Det var roligt. Men det är nu kvällen börjar. Ja, nu börjar kvällen, nu ska vi ut och köra en liten signering. Säg det till kameran. Och sen så ska vi faktiskt Tornado Storm köra på 8. Nej, Tor. Det är hemlig information. Stäng av! Hemlig information. Hej allihopa. Hallå, hallå. Så där nu är vi på plats här och här har vi lite härliga människor som står och väntar på oss. Ska vi vinka? In i vår vlogg. Vad roligt att alla stannade kvar. Så här ska det se ut. Riktigt bra. Jag gillar det här. Vi kom precis av signeringen här nu. Det var, tycker det gick väldigt bra. Det var många trevliga personer som köpte tröjor och som var väldigt nöjda med spelningen trots att det blev lite turbulens precis innan. Tack själv. Tack själv. Nu drar vi. Så där, nu är jag tillbaks på hotellrummet här och jag måste säga att av alla vloggar jag har filmat så det har aldrig varit så här hetsig stämning, kaotisk atmosfär bara. Det har det aldrig varit, så att jag tror att det kan vara ganska häftigt material i den här vloggen. Den är speciell för mig i alla fall. Jag kommer klippa här för idag eftersom att jag har faktiskt ingen mer energi. Jag är helt tömd på
Jag är helt slut verkligen, måste jag säga. Så väldigt kul att ni tittade tills nu. Jag tyckte det kändes skitbra faktiskt att få sjunga lite på scen också. Det var någonting som jag kanske blir mer av. Kanske blir mer av det faktiskt. Tumma upp klippet jättegärna. Hade varit roligt. Och kommentera precis vad fan som helst. För vi läser alla kommentarer. Vi ses nästa gång. Infon har ni här nere. Ha det så himla bra nu. Tja, tja.